Eu sei. Será que ele ia os pôr? Oj, så du vet detta så är detta ett mycket farligare place. Ja, du gillar utmaningar. Jag avgudar utmaning. Men du får vara jävligt försiktiga. Ja. Är det den basen där borta? Mhm. Vi smyger dit sen också. Fan, det är ju Air 51 för fan. Okej. Okay. Oh, vi körde visst ifrån dem. Jesus. Men den är ju här. Nej, här borta. Oh gud, ja, farväl, farväl. Oh Jesus. Jesus. Wow. Woohoo. Ja, oh, hej då. Du levde. Hur fan? Vad fan var det där för bullshit? Var glad att jag räddade istället. Ja, men, ja, alltså du, jag ska fucking ladda upp det där också. Jag ska spara det nu.